Hej. Mina päron snackar hela tiden om det. Men ni är såhär starkt gäng. Jag tror faktiskt att det är rätt många som är avundsjuka på det som vi har. Okay. Vill du inte kyla ner i källaren och kolla till pannan? Källaren? Kvitt, öppna fucking dörren! Öppna dörren! Det roligaste vore om vi nu låste in honom igen. Vad är det uppe? Ja, jag hörde ju röster så jag var tvungen att komma och kolla vad det var. Hände någonting med han i vägen förut? Spårar han ur den? Ni vet inte. Så är det jag som får ta skulden för skiten!